Då ska vi se. Hur mycket finns då kvar om ytterligare 15 år om minskningen är exponentiell i det här fallet? Så Vi har y är lika med c gånger a upphöjt till x. Sådär. Startvärdet det kan vi låta vara c. Så startvärde är c. Och så sen så vet jag att efter 20 år så får jag en halvering. Så när x är lika med 20 så är y lika med hälften av startvärdet, alltså 0,5c. Så jag skriver här då 0,5c är lika med startvärdet multiplicerat med a upphöjt till 20 delar med c på båda sidor så då får jag 0,5 är lika med A upphöjt till 20. Jag upphöjer båda sidorna med en tjugondel. Så får jag att A är lika med 0,5 upphöjt till en tjugondel. Och 0,5 upphöjt till en tjugondel, vad är det för någonting? Jo, det blir då A ungefär lika med 0,9659. Sådär. Och Då skriver jag min eh, exponentialfunktion y är lika med startvärdet c gånger 0,9659 upphöjt till x där x är då antalet år. Och Nu ska jag se vad som händer efter ytterligare 15 år. så Då är x lika med 35. så x är lika med 35 ger är Y-värdet är lika med C gånger 0,9659 upphöjt till 35. Så Y är ungefär lika med någonting. 0,9659 upphöjt till 35. Då får jag D till C. Multiplicerat med 0,2969. Och Det här betyder ju det att efter 35 år så finns det kvar ungefär 0,2969. Alltså 0,3c. Så befolkningen har sjunkit så att det finns 30 procent kvar av den ursprungliga befolkningen. Så svar. Efter 35 år finns Knappt 30 procent kvar av befolkningen.